Största snackisen just nu, tränarna i Premier League. Arsène Wenger blev utbuad av fansen förra veckan. Fick lite applåder av fansen den här veckan efter segern mot Newcastle. Vad tycker du om hans framtid? Att det är dags att gå vidare. Inte för att han har gjort ett dåligt jobb. Tvärtom, så han har gjort ett fantastiskt jobb. Men det står ju lite och stampar det projektet. Dels det. Sen tror jag att allt tar sin tid. Det är klart att han kan vara kvar där och vända det här en gång till. Och det blir topplag och vinna titlar. Den kapaciteten har han ju. Men jag tycker det vore spännande med något nytt och någon form av förändring. Jag gillar inte när det blir lite tröttsamt. Och det blir det lite med Arsenal just nu. Pratar du då om att man skulle sparka honom, eller är det snarare en övergång mellan säsonger, något lite mer värdigt avslut? Ja, det tycker jag absolut. Man sparkar honom under säsong. För det första så tror jag väldigt lite på den effekten. Den är väldigt kortvarigt positiv men långvarigt kostsam. Så att jag är ingen stor vän av det. Det ska man bara göra om det verkligen är så att den tränare man har är direkt skadlig eller alternativet är så bra och bara tillgängligt då. Annars ska man aldrig göra det under säsong, tycker jag. Och i det här fallet så är det inte så. Så att jag tror mer på att det blir en utfasning efter säsongen. Jag skulle gärna se Wenger i PSG. Och det kan man ju föra vidare för en annan tränare som är lite ifrågasatt och Blanche. Och det tycker jag är på sin plats. Jag följer PSG ganska nära ändå. Jag tycker inte att han tillför något speciellt som gör att jag känner att är det här en tränare att tro på. Utan där behövs det förändras. Och då tycker jag att Wenger hade varit oerhört spännande att se den miljön. Så jag vet inte om det är ekonomiskt möjligt eller politiskt möjligt. Men det hade varit spännande. Och nästa Premier League-tränare som också ifrågasatt Brendan Rodgers i Liverpool, utslagna i Champions League, haltar rejält i ligan. Ska han vara kvar? Jag tycker det. Jag tycker det han gjorde förra året. Och det här är det som folk kanske inte riktigt tar i beaktning. Att det var han rammade en slags överprestation med det laget. De var inte i närheten, de var så bra tycker jag egentligen. Alltså, och då får man också acceptera att reaktionen neråt blir större, tycker jag. Dessutom har man sålt Suarez, så jag tror inte folk fattar hur bra han var för det här laget. Eller det gör man ju bevisligen inte. Och visst, han kan kritiseras för de spelare han tog in, men vad fanns tillgängligt i deras budget? De fick ju fynda lite och chansa lite. Det har slagit fel. Ja, men jag tror inte rätt väg att sparka honom. Liverpool är inte i en position där de kan ta in en tränare som är bättre, utan då är han bra nog, tycker jag. Utan man får helt enkelt ställa in sig på att man är ett lag som kvalificerar sig eventuellt för Champions League och Europa League kanske fortfarande, och sen så bygga om lite sakta, för hela laget blir raserat. Och Sturridge är inte att lita på eftersom han tyvärr går sönder hela tiden. Och det kanske är så att de två spelarna som var klart bäst i det laget som tog så långt för att aldrig mer kommer spela i Liverpool, ja, då får man förstå att det är en lång omställningsperiod. Så nej, det tycker jag inte. Och den tränaren som nämns i båda de här klubbarna som eventuell ersättare är Jürgen Klopp. Var vill du se honom? Vill du se honom i någon av klubbarna? Och om inte, vem annars skulle kunna förbättra? Ja, Arsenal framförallt, eftersom det är där du tycker ett tränarbyte på sin plats. Jag tycker Klopp hade varit bra i Liverpool också, absolut. Det är ett otroligt spännande namn. Men i Arsenal hade han varit ännu mer intressant att följa eftersom han står ju för en ganska rak fotboll. Den är ganska enkel mellanåt och folk tenderar att berömma den lite. Men det vi ser nu är att de helt plötsligt ska föra matcher och det kan de inte riktigt. Utan han har ju pressspel, omställningsspel. Men tänk dig ett Arsenal, vad är det man tittar på dem och ser? Man blir lite trött på att det är så mycket hålla i bollen och man ska fram sakta. Den balansen mellan Wenger och Klopp i den övergångsfasen kan ju bli fantastiskt bra med ett lag som kanske spelar rakare och ställer om snabbare och byter ut lite av det som Wenger tycker jag kör fast med. Så att i Arsenal hade det varit någonting att följa verkligen. Slutligen då, det snackas om att Wenger kanske får någon form av fotbollsideologisk roll i Arsenal ifall han slutar. Skulle det funka att ha honom där då och Klopp som tränare, eller skulle det, som du var inne på, liksom krocka totalt? Ja. Det är en bra fråga. Det har ju helt med egot hos de här personligheterna att göra. Och det är svårt att ersätta bra tränare som har suttit länge, oavsett hur bra man är som tränare. Och jag menar, Moyes kom in i Manchester United. Det fanns väl ingen som trodde att det skulle lyckas eftersom någon har varit där och satt sina ramar på ett speciellt sätt så lång tid. Så den krocken är ju omöjlig att undvika. Men den kan ju avhjälpas om Wenger inte har prestige, om han är beredd att hjälpa Klopp och Klopp inte har prestige. Men min erfarenhet säger mig att människor som jobbar i sådana roller i näringslivet, var som helst, de har ganska mycket prestige. Så att, det skulle nog bli en otroligt stor krock, tror jag.